Välkommen till Biskopsgården i Karlstad och det andra programmet i serien Livet värt att leva, som idag handlar om att drömma och om vad som händer när man väljer sin dröm. Vi kommer träffa Jessica Segerberg som slängde kameran över axeln och cyklade till Tromsö i Norge. Emma Sund som valde bort livet i storstan och drömmer om ett klimatsmart hus på landet i Värmland. Och så Fredrik Rakar som tillsammans med andra fått en hel trakt att drömma och hoppas. I boken Djävulsdansen, Bli fri från medberoende, så hjälper Sanna Lundell som är vår nästa gäst och hennes medförfattare Ann Söderlund personer som lever med någon som lider av missbruk eller psykisk sjukdom med handfasta råd. Beroendesjukdomar och psykisk ohälsa, ja, det är ju två stora folkhälsoproblem som vi pratar ganska lite om. Och ännu mindre så pratar vi om den här gruppen medberoende. Välkommen hit, Sanna Lundell och My Andrén som är diakon i Karlstad pastorat. Vi börjar med dig, Sanna. Ni beskriver ju i den här boken medberoende som ett antal beteende. Inte som någonting man är, utan som någonting man gör. Kan du berätta lite, vad är det en medberoende gör? Anpassning är ordet som kommer till mig. Och det är faktiskt ett nytt förslag på det här tillståndet. Det är ingen sjukdom, ska man säga, att vara medberoende. Men det är ett tillstånd som man hamnar i när man har levt väldigt länge i skuggan av en annan persons problematik. Och det nya ordet som föreslås är anpassningssyndrom. Att ens liv går åt till att leva då i anpassning efter den som är sjuk på ett eller annat sätt. Man kan faktiskt utveckla medberoende även till andra personer än just beroendesjuka och psykiskt sjuka personer. Hur fungerar livet i en sån här familj? Det ser ju naturligtvis väldigt individuellt ut, precis som att beroendesjukdomen är, också slår individuellt. Men det man kan säga generellt det är att just de här familjerna är väldigt präglade av skam och tystnad. Och det här är väl kanske det största problemet, skulle jag säga, för båda de här grupperna, alltså beroendesjuka och medberoende, så är skam och tabu det stora hindret för att ta sig ur det här tillståndet. Och det handlar ju i grund och botten om samhällsstrukturer och hur vi i samhället ser på de här sjukdomarna. Till exempel så finns en studie som visar att 75% av alla svenskar tycker inte att alkoholism är en sjukdom, utan att det är ett självvalt, så att säga, beteende som man har valt det själv. Liksom. Och då inser man ganska snabbt vad det är man har att förhålla sig till. Så de här familjerna är ofta präglade av skam och att hålla fasad utåt och att leva i förnekelse. Att det sista man vill göra är liksom att erkänna att den här problematiken finns på något sätt. Och istället anpassar man sig till den och försöker hålla då fasad utåt. Mm. Ni beskriver i boken liksom de här medberoende som duktiga flickor. Jag kan jättemycket känna igen mig i det här. Att man, liksom, man tar på sig nästan onödigt mycket. Springer och fixar fika åt folk. Och liksom, man är den som ordnar allt i många olika situationer. Vem som helst kan ju utveckla medberoende. Men risken är högre om man har vuxit upp i en familj som har präglats av psykisk ohälsa eller beroendesjukdom. För då har man ju fått med sig de här beteendena hemifrån. Kort sagt. Och då har man mycket av det här att dels anpassningen, att man är väldigt lyhörd inför andras behov hela tiden, och att man har ett andra fokus som vi kallar för, att man fokuserar mer på andras behov än på sina egna. Att man till och med inte riktigt vet vad man själv behöver eller vad man känner, och det är det som blir problematiskt, att hela tiden sätta någon annan främst och sig själv i andra hand. Och det leder ju så småningom till att man själv mår väldigt, väldigt dåligt. Jag tänker att när man läser er bok och känner igen sig, då kan man kanske komma till insikt om att ja, jag lever kanske inte det liv som jag borde få leva. Jag behöver kanske hjälpa mig själv eller ta hjälp. Hur tar man sig ur den här? Hur förändrar man sitt beteende? Vad ska man göra? Det finns många vägar att gå, skulle jag säga, men ett första steg är ju att kapitulera inför att man faktiskt har ett problem. Att säga, nu sitter jag här och det här, jag känner igen mig i det här.
Och det andra steget, det är liksom att be om hjälp. Och det kan man göra på massor av olika sätt och på många olika arenor skulle jag vilja säga. Alltså kyrkan är verkligen, jag har själv fått jättefin hjälp från min församling. Men det finns också, kommunen ska tillhandahålla anhörigstöd. Det är inskrivet i svenska hälso- och sjukvårdslagen. Så det ska finnas inom socialtjänsten. Och det här är också lite knepigt, för det vet man inte alls som anhörig till en alkoholist eller narkoman. Att det är just socialtjänsten som behandlar de här typen av sjukdomar. Alla andra sjukdomar, inklusive de psykiatriska diagnoserna, de behandlas ju hos regionerna. Så det här är också någonting, det har förekommit en missbruksutredning som Gerhard Larsson gjorde för en herrans massa år sedan, där han tyckte att man skulle liksom förflytta vården till samma instans som alla andra sjukdomar. För det här bidrar lite grann till det här skamkänslan att man ska gå till SOS med sin sjukdom. Mm. Men där finns det väldigt bra hjälp att få, och man ska inte vara rädd för det, för de har anhörigstöd och de har människor som har spetskompetens skulle jag säga på det här området. Och sen finns det massor med självhjälpsgrupper, tolvstegsgrupper som finns i nästan alla stora eller mellanstora städer i Sverige. Och nu sker de digitalt. Det finns väldigt mycket hjälp att få. Mm. My, på vilket sätt hjälper ni till? Vilken erfarenhet har du själv av den här problematiken? Om jag börjar med din första fråga, så hjälper vi ju de människor som söker upp oss förstås. Och vi försöker också ha ett uppsökande arbete i ganska stor utsträckning. Att vi försöker finnas bland de människor som har det svårt av olika skäl och på olika sätt. Jag känner ju väldigt väl igen det du beskriver. Och det är ju tolvstegsrörelsen som du började med att säga. Kapitulera, be om hjälp. Mm. Och det är det viktigaste för att kunna börja göra någonting överhuvudtaget. Så det många som kommer till oss i kyrkan har ju det här dilemmat i sitt liv. Har växt upp med det, som du säger. Och det är ju vi ganska vana att samtala kring, förstås. Men jag vill också ha sagt att det går alldeles utmärkt att be om hjälp till vem som helst som har liknande erfarenhet. Alltså sträcka ut en hand till någon som du vet har ungefär samma bakgrund. Det behöver inte alltid vara liksom experter eller terapeuter eller präster eller diakoner. Nej. Utan det kan räcka med en medmänniska. Vi gjorde ju, innan vi skrev den här boken, så gjorde vi en dokumentärserie i SVT som heter Djävulsdansen, som handlar just om de anhöriga. Och det som var så otroligt fint efter det var att folk plötsligt kunde komma fram på gatan. Alltså jag får ju mejl fortfarande idag. Mm. Flera mejl varje dag. Liksom jag lever i den här situationen att man öppnar upp för ett samtal. Och det är egentligen det enda som behövs för att komma vidare, skulle jag säga. Mm. Om du jämför ditt liv idag mot det liv som du levde för när du var 20-25 år. Mm. Hur tänker du då? På ett sätt är jag så otroligt tacksam att vi hade just beroendesjukdom i min familj. Därför att det här har lett till så otroligt mycket gott. Jag önskar att alla fick göra en sån här resa på något sätt. Alltså jag levde ju dels i stor förnekelse kring båda. Min mamma var bipolär, så hon hade ju psykiatrisk diagnos som också är väldigt skam och tabubelagd. Och som det råder mycket okunskap kring. Och min pappa, han är ju alkoholist. Och jag värjer mig mot att säga det här, för det här säger någonting också om hur vi ser på de här sjukdomarna. Att man har cancer, man har högt blodtryck, man har diabetes, man har reumatism, man är alkoholist, man är bipolär, man är liksom sin sjukdom. Det tycker jag är fel. Så jag tycker man ska säga att man har beroendesjukdom, man har bipolär diagnos. Alla människor har svårigheter i sitt liv. Och det är någonting jag har insett också, för den här stora, väldigt tysta gruppen som känner sig väldigt ensam med sitt anhörigskap. Vi är ju inte ensamma. Om det går 5 anhöriga på varje alkoholist i Sverige, det innebär att i stort sett halva befolkningen lever i det här tysta anhörigskapet. Så det är väldigt mycket onödan, alltså tyst, onödigt lidande skulle jag säga, som berör väldigt, väldigt många. Så att bara genom att börja prata om det och genom att vara öppen om det, så har det liksom lättat min börda totalt. Och alla människor har lidande i sitt liv. Det är också något väldigt trösterikt att komma ihåg det. Att man är liksom inte ensam i det. Nej, det är viktigt. Väldigt viktigt. Och jag tänker en annan sak som du är lite inne på. Det är det här med ansvaret för de olika sakerna. När du benämner om man är en sjukdom eller man har en sjukdom, så att säga. Mm. Och då är det återigen det här att när man börjar ta ansvar för att man har ett alkoholberoende eller någon annan typ av beroende, det finns ju många beroenden, då kan det börja hända någonting.
Och bryter jag benet så tar jag ansvar för det ganska självklart. Ja. Men om jag då har en beroendesjukdom eller en medberoende dilemma, som jag tycker om att säga, så är det ju fortfarande ansvaret. Jag tar ansvar för min del i det här. Mm. Jag har varit del av någonting som var dysfunktionellt i min familj kanske när jag växte upp. Mm. Men som vuxen behöver jag ta ansvar för mig och mitt. Vad är min del i det här? Och då kan jag göra någonting. Och då i bästa fall så händer något med de andra också. Verkligen. I regel. Mm. Det gör det ju verkligen. Ja. Och det är också en väldig befrielse i att känna att så här, ansvar kan, tror jag, skrämma många. Men det är också en makt över sitt eget liv, att man inte är maktlös. Precis. Man kan vara maktlös över massor med andra människor, men man är inte maktlös över sitt eget liv och sina egna val. Och det är en stor befrielse i att känna det. Tack så mycket, Sanna. Och tack så mycket, Vi. Under 9 veckor sommaren 2019 cyklade Jessica Segerberg 258 mil från Stockholm till Tromsö i Norge. På resan så porträtterade hon människor hon mötte, lärde känna nya bekantskaper och kanske också sig själv. Välkommen hit, Jessica. Tack. Jag tänker att innan vi pratar så ska du få läsa en av de här texterna som blev till under resan. Ja. Ingen hade berättat om gråtandet, eller... Jag visste inte att det kanske var en grej förrän han sa att det hände honom. Ibland 2 gånger om dagen. Och hans kompis, de hade pratat om det. Det tog några dagar innan det kom över mig. En hulkgråt ovanför styret, fötterna fortsatt trampande. 20 sekunder senare var allt förbi. Känslor som dök upp från det inre, rusade genom nervbanor och tårkanaler, tog fart och försvann ut på marken under mig. Efteråt, en känsla av lättnad, av läkning. Tack. Tack. Hur gick det till när du bestämde dig för att du skulle cykla till Tromsö? Det var inte som att jag bestämde mig för att göra det. Det var som att det var en så stark drivkraft i mig. När idén väl hade satt sig så var det som ett, ja, men det var som ett behov. Det var någonting som jag inte kunde inte göra. Jag behövde sätta mig på en cykel trots att jag aldrig hade gjort det innan. När man läser de här texterna så får man ju lära känna en del personer som du mötte på resan. Men det känns ju också som att, nästan som att vi har träffats redan. Mm. Man får lära känna dig också. Vad hände där på cykeln med dig? Jag tror att för mig handlar den här resan lite om läkning. Att när man är mycket ensam, när man får mycket tid i sitt huvud, så får man också tid att reflektera över saker som har hänt. Man får... jag fick en helt annan syn på vad det var som var viktigt. Och jag tror att det bara handlar om tid. Jag hade kunnat gjort vad som helst. Jag hade inte bara cykla. Jag hade kunnat varit... det handlade bara om att jag behövde tid att få vara närvarande med mig själv. Och det funkar väldigt bra när man rör på kroppen och ser otroliga landskap under tiden. Mm. Hur mycket tänkte du, det här programmet handlar ju om att drömma. Hur mycket planerade du ditt liv framåt? Hur mycket drömde du under den där tiden? Medan jag cyklade. Mm. Det var som att innan jag började cykla så kände jag bara, jag ser ingen framtid. Jag behöver få göra den här cykelresan för att jag vet att det kommer vara någon typ av nyckel inför det som komma skall. Och jag visste inte vad det var. Men jag kände att det är bara cykelresan som måste hända. Om jag inte får göra den här cykelresan så kommer jag bli bitter. Jag kommer inte lyssna på mitt eget hjärta. Det var väl så jag kände. Mm. Jag måste få göra det. Och drömde du mer sen? Drömmer du mer nu om framtiden? Ja, men nu känner jag... Alltså det absolut bästa jag vet är ju att berätta historier om människor. Att skriva, att fotografera. Det är både mitt yrke och någonting som jag måste få göra. Så det är det. Det är framförallt det som jag vill. Jag vill träffa folk, jag vill berätta om dem. Jag vill... Det känner jag att det finns en kraft i mig. Liksom. Mm. Hur reagerade de här personerna som du mötte? Hur tog du kontakt med dem? Det kunde vara allt ifrån att hej, jag har 2 flaskor som är tomma. Kan jag få fylla på vatten hemma hos dig? Eller folk som kom fram och bara... Vad håller du på med? Du är ensam, du har massa väskor på din cykel. Vart är du på väg? Liksom. Det är en ganska bra icebreaker att liksom vara kanske ensam tjej och kanske ensam överhuvudtaget och komma med jättestor packning. Typ.
Men de flesta var ja, men, imponerade, men också så wow, alltså, wow, det där skulle jag också vilja göra. Eller jag drömde också om det när jag var ung. Eller det där skulle jag aldrig våga, men kul att du gör det. Det är ingenting för mig, men... Ja, men positivt. Bara positivt, faktiskt. Finns det något speciellt möte som, liksom, som du särskilt bär i ditt minne? Någon person som berörde dig mest? Jag tyckte väldigt mycket om att träffa på Alf som bor i norra Värmland. Han berättade om sin katt. Och det låter kanske lite banalt, men den här katten hade levt med honom i jättemånga år och var som en liten vän. Och han levde ensam. Och den här katten dog till slut på hans fötter. Och när han berättade den här historien så blev jag så otroligt berörd. Vi satt utanför och drack kaffe. Jag blev kvar i flera timmar utanför hans hus. Och, ibland så är det så tydligt vad djur gör med människor. Att de är så mycket viktigare än vad vi tror. Och den här katten blev som en symbol för det. För vad gemenskap och kärlek kan vara. Det var jättefint. Men också tre små kids i Lofoten som de var så otroligt fria där de bodde och sprang runt och de tog kontakt med mig och jag bad dem om hjälp att hitta till ett speciellt café som fanns. Och de var så där som barn är, som jag hoppas att alla barn skulle kunna få leva. Liksom. Sprang upp med pilbåge och hoppade runt och var liksom... Ja, men de var så urbilden av frihet på något vis. Mm. Vad tror du att den här resan, vad är det viktigaste som den har gjort för dig? Hur kommer den påverka ditt liv framöver? Oh, wow, stor fråga. Det är framför allt människorna jag mötte. Och någon typ av insikt att det är gemenskap och det är relationer som liksom spelar roll. Det är det som är det viktigaste. Och det är som att jag under den här resan när jag träffade på alla människor. Kanske alltid när man håller på att bearbeta saker och är på väg att inse saker i sig själv. Så ser man det också i andra människor. Man ser det i mötena. Man har sådana glasögon på sig. Och det var som att det var den bekräftelsen jag fick hela tiden att... Att vara öppen mot människor, att komma med så få fördomar som det är möjligt till en människa. Det skapar så otroligt vackra möten, både hos den som jag möter och hos mig. Att få möta den där öppenheten och lyssna på en annan människa, jag tror att det är typ det finaste vi kan ge varandra, att lyssna. Typ. Ja. Jag tänker att vi kanske har fått lära oss det. Alltså, vi har fått prova på det här lite alla nu under det senaste året här. När livet har lugnat ner sig lite. Många har hittat ut i naturen. Eller bara ut kanske på promenad i liksom, där man bor i sitt bostadsområde. Eller så. Om man fått vara lite mer med sig själv. Så, då blir ju mötena bättre sen. När man ser, det känner i alla fall jag. Absolut. Det tror jag. De här bilderna, den här utställningen, Jessicas utställning, den finns att hitta digitalt nu om man utgår från Jessicas hemsida. Och det är verkligen värt, tycker jag, att läsa de här texterna och titta på de här bilderna. Tack så mycket för att du kom hit, Jessica. Tack. Emma Sund är influencer, journalist och klimatkämpe som fram till för några månader sedan bodde i Stockholm. Drömmen om ett bättre och mer klimatsmart liv förde henne och hennes familj hem till Värmland, där hon nu bor med man och två barn. Välkommen hit, Emma. Tack. Hur mår ni? Bra. Det har varit en omtumlande år, inte bara för oss såklart, utan för alla i det här samhället. Men vi har flyttat två gånger och bytt stad mot landsbygd. Just nu så bor ni ju i en verkstad utanför Karlstad på landet, men ni planerar för och drömmer om ett nytt, lite speciellt hus. Berätta om er dröm. Ja, just nu bor vi som sagt i mina föräldrars gamla garage som vi har byggt om lite grann till ett under tiden boende. Så vi bor väldigt nära mina föräldrar just nu, kan hjälpa till och avlasta och så. Men vi drömmer om att bygga ett hus
på en gammal sommarstugetomt och vill bygga med så få klimatavtryck som det bara går. Vi vill undvika betong, stål och plast i den mån det går och bygga med närproducerat material som halm då. Vi vill bygga ett halmbalhus och använda lera och återbruk. Vi ska se var gränsen går för nyköp. Mm. Ett exempel var att ni tänker att ni skulle använda timmer, alltså bräderna i huset skulle vara från träd som står på tomten idag, men det visade sig inte vara så lätt. Ja, men det, ja, vi har tagit ner några träd som har stått där vi tänker att huset ska stå. Så ska vi använda det som brädgolv och så får vi se hur långt det räcker. Mm. Men vi har ju hela tiden blivit varnade, det är billigare att köpa nytt. Men det känns så himla onödigt och resursslöseri att fälla träd och sen åka och köpa material någon annanstans ifrån. Så att vi håller just nu på att anlita duktiga människor som kan hjälpa oss och göra virke av träden. Mm. Kommer det vara enklare att leva klimatsmart här än i Stockholm, tänker jag? Och jag tänker ett problem med landsbygden är ju liksom att man behöver bil. Jag tänker att stad och landsbygd har olika både utmaningar och möjligheter. Jag tror, alltså min man cyklade till och från jobbet i Stockholm 35 minuter enkel väg. Medan här skulle han nog kunna komma ganska långt på 35 minuter, men bilnormen är väldigt stark. Så det är klart att man har olika förutsättningar. Där jag bodde förut så fanns det extremt mycket kollektivtrafik. Man fick nästan hejda sig för att liksom inte bli upplockad av en buss eller en tunnelbana. Och här är helt klart andra utmaningar. Men jag är helt övertygad om att det går att leva hållbarare på många plan. Genom att dela elbil, begagnad elbil som vi gör då med mina föräldrar. Och att cykla till kollektivtrafik och faktiskt göra det man kan. Hur länge har ni, eller du, drömt att göra det här, den här förändringen? Ja, men många år. Från och till, tror jag. Hela tiden så har vi drömt om mer grönområden och flyttat därefter. Ja, vi behöver mer grönområden, så vi flyttar ännu längre ut. Och sen så köpte vi torp på Gotland för att vi ville odla. Och sen så insåg vi att det här livet kan man ju leva året runt. Och också ha ett boende. Vi ville ha, istället för att ha två boenden, bara av ett man utnyttjade bara några veckor om året kändes inte så optimalt. Så då tänkte vi att var vill vi bo 365 dagar om året och inte vilja lämna platsen. Och det valet föll på Värmland. Du drömmer ju om andra saker också om man följer liksom dig på Instagram till exempel. Som ett mer jämlikt samhälle pratar du gärna om. Och det här om att vi ska ta hand om vår planet bättre. Jag tänker också, de här sakerna hör ju lite grann ihop. Så här, klimatfrågan är också en rättvisefråga. Oh ja, det är vår tids största rättvisefråga. Inte minst på grund av att de personer eller människor som släpper ut mest och orsakar klimatförändringarna är inte de som i första hand drabbas, utan de som drabbas först och värst är framförallt människor i fattiga länder och då kvinnor, eftersom de har minst ekonomiska medel att ta sig därifrån eller att få tag i mat när det råder brist på mat eller skördarna slår fel eller för all del dricksvatten. Där har vi ett ansvar framförallt i Sverige eftersom vi orsakar klimatförändringen och historiskt sett har släppt ut väldigt mycket. Mm. Så där behöver vi ta ett varv vårt ansvar. Ja. Och framförallt, men jag tänker liksom i bostadsområden man går, det står liksom en stor bil och en liten bil. Mm. Eller när liksom på morgonen när mannen åker bil till jobbet och kvinnan cyklar. Liksom, mm. Det är klart att det inte är så i alla familjer, men det är... Och det håller på att ändra sig också, ska jag säga. Men det är något som jag faktiskt har tänkt på ganska mycket. Jag läste häromdagen om en rapport som faktiskt sa att om män transporterade sig som kvinnor så skulle vi vara i bättre linje med klimatmålen. Så att vi har mycket att lära av varandra, tror jag. Mm.
många ungdomar, du har ju mycket unga som följer dig liksom. Många ungdomar är oroliga också. Hälften av alla 13 och 18-åringar, eller hälften av ungdomarna mellan 13 och 18 år ska jag säga, tror inte att vi kommer lösa klimatkrisen. Och bristen på den framtidstron är tragisk. Ja. Men framförallt ett jättestort problem att så många ungdomar och barn inte tror att de har en vettig framtid. Så jag tycker att det är vårt ansvar som vuxna att visa att vi gör allt som står i vår makt. Att både ta deras oro på allvar men också göra allt vi kan för att reda upp den här härvan som vi sitter i. Annars så är det ju som att förminska någons oro. Och det vill man inte göra. Och där använder ju du din plattform också på att liksom, ja, påverka så mycket du kan. Hur hoppfull till slut här? Hur hoppfull är du på att vi kommer kunna se en förändring? Jag är i grunden en obotlig optimism, men jag är djupt oroad för att det görs för lite. Vi lever i ett totalt ohållbart samhälle och vi drivs av ohållbara normer. Det är inte så att viljan kanske inte finns, men vi människor är flockdjur och vi gör som alla andra. Och så länge normen säger att vi ska ta flyget på semester eller att vi ska äta kött, eller att höjden av lycka är ett nyshoppat plagg, då kommer det vara svårt att nå uppsatta miljö- och klimatmål. Men ja, den hållbara bubblan blir allt större, och de som faktiskt vill säkra en vettig framtid för våra och andras barn och andra kvinnor, den blir allt större. För att man förstår vad som ligger i potten. Det är alltså mänsklighetens överlevnad. Så att jag hoppas att jag kan inspirera folk att engagera sig, att omvända en klimatångest eller en oro inför framtiden till engagemang. För det finns mycket att göra och den kraften där den är fantastisk. Och man känner hopp då. När är huset klart? Eftersom vi vill bygga så hållbart det bara går, så sätter jag nog ingen tidsram, utan det får ta sin tid. Och det är ju också att gå mot normerna. Vi har det väldigt bra i vår verkstad. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Christian Daun har skrivit boken Draksodd om haverier och fiaskon när kommunen ska sättas på kartan. Och trots att den här boken handlar om stora pengar och riktigt dåliga projekt, så menar Christian att även kommuner måste få ha drömmar. En politiker är väl lite en avlönad drömmare. Och politik är ju vilja för, liksom, för att tala med Olof Palme. Och sen så drömmer ju politiker lite olika stort bara beroende på var på behovsstegen de står. Så en politiker i en avfolkningskommun drömmer kanske om att kunna reparera simhallen, och en i Stockholm drömmer kanske om ett nya Karolinska. Så det är olika drömmar det handlar om bara, men alla har dem i olika utsträckning och behöver ha dem. Drömmar är ju ett självändamål. Utan någonting som glittrar framför ögonen så tar man sig inte framåt med samma glädje, vare sig man är en kommun eller en människa skulle jag tro. Så det är klart att det är viktigt att ha någonting stort som man liksom har på gång. Man vet ju hur det känns att om det är liksom en roman i skrivbordslådan eller någonting litet som känns lite förtrollat och som pekar framåt, det laddar ju liksom varje dag med någonting lite extra. Man har en oskapad lott i bakfickan. Så, absolut att det är viktigt. Den parallellen kan jag väl säga, och det ger ju liksom vägen mening både för privatpersoner och kommunpolitiker som bygger äventyrsland, skulle jag tro. En ort som verkligen satts på kartan är Degerfors. Fotbollsföreningens drömmar har där blivit ortens, ja, hela traktens. Och just nu förväntan stor inför seriepremiären i vår. Välkommen hit, Fredrik Rakar, ordförande i Degerfors IF. Tack så mycket. Den här drömmen om allsvenskan som fotbollsföreningen har, vad betyder den för människorna och samhället Degerfors? Ja, jag är ju relativt nyinflyttad. 7 år har jag bott där. Men jag förstod att det är inte bara en dröm, utan det är någon sorts självklarhet att Degerfors ska vara i Allsvenskan.
Så att jag tror för många är det liksom bara ett återgång till ett normaltillstånd i Degerfors. Så att nu är vi där vi ska vara, och allsvenskan. Men det är klart att det har varit långa 20 år nu där det inte har varit allsvenskt fotboll på Stora Valla. Så att det finns ju några Degerforsare som aldrig i sitt liv har sett allsvensk fotboll, hur konstigt det låter. Men, så att det har betytt väldigt mycket, tror jag, att återta den här statusen och kanske komma tillbaka till ett läge identitetsmässigt där man är stolt över sin ort och sin bygd, och fotbollen blir en kanal för det. Vad är det som byggt den här framgången? För det är ju ändå en relativt liten ort liksom, som har... Ja, det är ju svårt att peka ut något enskilt, men det är klart att det finns en väldigt stark fotbollstradition, fotbollskultur. Det är det där gnetiga jobbet som görs då varje vardagskväll ute med ungdomsfotboll och så vidare. En sportchef och en klubbchef och marknadsavdelning som gör sitt jobb och som brinner för föreningen och som ibland är uppväxta i föreningen. Så att det finns ju någon sorts kritisk massa av jättemycket fotbollskärlek och kunskap. Och det syns ju inte alltid i de stora sammanhangen att någon står en blåsig novemberkväll och tränar flickor 12. Men det är ju det som händer i vardagen, och till slut så ger ju det här resultat och man kan ta sig tillbaks till finrummet också. Mm. Vad skulle du säga av de som bor i Degerfors? Hur många är det som tycker att det här är viktigt på riktigt? Ja, det är ju minst hälften, men det finns ju både och. Fotbollen enar ju och är fantastiskt på många sätt, men det finns ju också de som kanske inte har tagit del av fotbollen, och då blir det ju lite jobbigare att växa upp i den miljön och ständigt associeras med det här. Det kan ju vara samma som i Leksand eller i sådana orter där det finns en tydlig profil och markör och identitetsskapande sak, arena. Och tar man då inte del av det så kanske det också är lite påfrestande för en del. Så att jag tror det är Svenne som har i sin bok skriven att det för vissa är det himmel och helvete, och sen finns det Degerfors. Där är det större än så. Alltså, det finns starka känslor på båda håll. Ja. Men det är klart att de flesta tycker att det är positivt, och många tycker väl att för många är det väldigt viktigt. Men för en del är det väl bara som helt, det är kul och det är något att samlas kring och det ger mening och sammanhang. Så att, Du nämner Leksand här där i ishockey, och det är klart att det finns ju, vi har innebandystäder, vi har handbollstäder och så. Men om man tittar i Sverige och inte minst internationellt, så är det är ju något speciellt med fotbollen som samlar och som engagerar. Ja. Vad är det i fotbollen som väcker de här känslorna, tror du? Ja, men vi får väl se det som att precis som stålindustrin och allting annat, så är vi ju del av en jätteglobal kedja liksom. Det här är människor som bryr sig om det här i hela världen. Och det tror jag skiljer ut fotbollen från många andra idrotter. Hockeyn är ju populär och bandyn är ju stark. Här uppe också, inte lika stark som tidigare, men fotbollen har ju den egenskapen, och ännu mer idag. Där vi är ju en portal till en by i Sydamerika eller Afrika eller Nordamerika. Alltså det finns drömmar överallt om fotboll. Och det är på något sätt en helt annan grej. Det är lite en annan nivå eftersom vi är del av en global familj som verkligen är stor och stark. Så att det är kul att få vara med där och att öppna upp det här fönstret i en liten ort som Degerfors och ha de här kontakterna ut till omvärlden. Jag tror det är viktigt. Mm. Ni har ju jobbat under devisen tro på det. Ja. Och för att på något sätt rama in resan mot allsvenskan. Så hur kom ni på den? Och hjälper det i de här sammanhangen att tro? Jag tror den hjälpte oss mer än vi kunde ana. Vi fick en ny kommunikationschef, Viktor Lundmark, som vi bad sätta det här på pränt. Hur skulle han vilja se? Så han gjorde en text i början av året som heter Tro på det, och la ut på nätet, och som på något sätt skulle sammanfatta det vi ville med det här året. Det blir ju lite trist om man varje år säger vi ska tillbaka till allsvenskan. Och det är dumt också att lova för mycket. Och då kom vi fram till att det här tro på det är faktiskt ett bra mellanting.
Vi lovar inte att vi ska vara tillbaks. Vi säger inte att vi kommer tillbaks i år. Men vi kan tro på det. Och den tron visade sig vara en samlande kraft. Tänkte ganska snart, jag blev ordförande vid den här tiden förra året. Ganska snart fick vi permittera alla. Vi såg framför oss publikfria matcher. Ekonomin var i kaos egentligen och vi visste inte om vi skulle klara det här året. Samtidigt som då fotbollen på planen gick bra. Men då var den här tro på det kampanjen oerhört viktig och gav då vår duktiga marknadsavdelning och säljare och alla frivilliga den kraft och ork som de behövde för att då ta sig igenom det här året. För det har varit ett kaosartat år och ekonomiskt kunde vi ha gått omkull. Och då hade vi åkt ner till femman. Då hade vi behövt många säsonger med tro på det för att komma tillbaks. Men det blev en samlande kraft. Det blev något som uppmärksammades i media. Det uppmärksammades i alla våra kampanjer. Folk hängde ut lakan från fönster och så, som det sås tro på det. Det blev en hashtag. Vi alla började väl förstå kommunikationens kraft i det här. Och det blev väldigt lyckat och kanske den avgörande faktorn varför jag sitter här idag. Mm. För att det funkade ju. Kommunikationen och drömmens kraft kan man säga. Tack så mycket för att du kom hit, Fredrik. Tack. Program 2 i Livet värt att leva handlar ju om hopp. Och det är ju att längta och drömma efter något, men också om en förväntan att den här drömmen ska slå in. Och då tänker jag, varför är hoppet ett viktigt ord i kyrkan? Ja, men det är ett helt avgörande ord. Och just därför att det inte får bli att det ska vara någonting diffust och rosa drömmar, utan att det faktiskt är någonting väldigt konkret. Någonting vi strävar efter, som är realistiskt. Och vi har behov av drömmar som människor. Det tror jag. Så det är jätteviktigt med tro, hopp och kärlek. Mm. Du jobbar ju bland annat med människor i kris. Hur viktigt är hoppet där? Vi brukar ju säga att kyrkan får vara det ställföreträdande hoppet när människor har det svårt. När människor själva tappar sitt hopp, tappar sin sug, då får vi vara det här ställföreträdande hoppet. Och i mitt fina emblem som jag får ha som diakon så är det just duvan som Noah skickar ut för att se om det finns liv. Och duvan kommer tillbaka med en olivkvist. Det är väl hopp om någonting. Det får vi bära vidare till människor. Mm. Vad säger man till någon som har förlorat hoppet? Man säger inte, ja, nu hoppas vi lite mer här. Utan man måste lyssna återigen. Lyssna och höra på och följa den människan i hennes berättelse. För att långsamt kunna se om det finns hopp eller inte. Om när det finns hopp. Och det brukar den människan hitta själv. Men det tar olika lång tid. En del får hålla på länge med det här som har varit svårt riktigt länge. Och en del hittar snabbare sitt eget hopp igen. Mm. Och apropå det jag sa förut, att det måste vara ett realistiskt hopp. En del människor är ju väldigt taskiga. Nu lever vi i Sverige och har det väldigt bra. Men under coronatiden så vet vi att antalet tvångsäktenskap i Afrika, unga kvinnor som gifts bort, tvångsäktenskap och så vidare, har ökat någonting otroligt. Och där är det mycket svårare att prata om hopp eftersom de givna förutsättningarna är så försnävande och bedrövliga. Så att det gäller ju att hela tiden ha ett realistiskt hopp också. Det här programmet handlar ju också om att drömma. Alltså både vikten av att kanske fantisera om sin framtid och tänka sig liksom scenarier och förvänta sig saker, men också om att agera på sin dröm. Hur tänker ni kring drömmen? Hur viktig är den? Jag tror att den är jätteviktig och det finns en forskare som heter Rick Snyder som har ägnat hela sitt liv åt att forska på hopp empiriskt. Och han menade att det är tre saker som krävs för att ett hopp ska liksom vara rejält och vi måste ha ett mål och vi måste ha medel för att uppnå målet. Och vi måste också kunna ha handlingskraft för att genomföra det. Och klarar vi inte av att genomföra det, ja, då får vi börja om och rekapitulera men ändå försöka att uppnå. Och jag tror att vi är i behov av drömmar, att vi vill göra den där resan, få göra det där speciella.
hos de svagaste, mest utsatta i samhället, hur jag tänker på hemlösa till exempel. Finns drömmen där också? Ja, det kan kännas jätteläskigt när man pratar med en person som har det riktigt svårt och förtvivlat. Vad drömmer du om? Det kan nästan kännas som att oj, det här blir ett slag i ansiktet. Men jag tror inte att det behöver vara så. Det finns en dröm hos var och en. Sen handlar det om lite olika saker. Men att vara varsam med de här drömmarna, de här visionerna som vi ändå har, jag tror att det är jätteviktigt. Tack så mycket. Du ska få sluta, Sara. Ja, jag avslutar med att säga det. Att hoppas och att drömma, det är en mänsklig rättighet. Och det ska vi fortsätta att göra. Och det kommer en dag imorgon. Och vi har målen, vi har medlet och vi ska ha handlingskraften. Och det ska vi sträva mot.